Man kan fundera på hur lång tid ett mänskligt minne egentligen varar. Det här är en stadsmiljö som idag är okänd för oss om vi inte haft det här fotografiet. För hur många skulle ha vetat att det här är Karlstad centrum 1863? Det är nog det närmaste vi kan komma staden så som den såg ut före branden 1865. Det finns ett tiotal fotografier från de här åren i oval form. För skärpan i hörnen var inte den bästa. Fotografen befinner sig på Herrhagen och blickar ut över nya hamnen och bort emot staden i nordvästlig riktning. Vid den här tiden hade hamnen flyttats från att ha legat i Klarälven mitt i Karlstad till det gamla tyghusområdet som vi idag kallar Inre hamn. Det var gott om vatten i Karlstad förr i tiden. I förgrunden ligger Tyghusviken som då sträckt sig ända in till fängelsets murar. Nu för tiden är hela detta område utfyllt, torrlagt, bebyggt eller väntar på bebyggelse. Idag rusar tusentals människor i bil varje dag förbi den plats där de båda vita byggnaderna står. Den vänstra byggnadens hörn bildar idag hörnet Hamngatan, Västra Torggatan. Här låg då den kanske modernaste inrättningen i Karlstad, gasverket. Den 3 november 1862 tändes gasbelysningen i staden för första gången. Under branden 1865 höll det på att gå riktigt illa. På taket satt gasverkets tjänsteman Bernt Elis Hallberg och vattenbjöd taket med hink efter hink för att inte gasklockan skulle explodera. Hade vi kunnat följa Södra Torggatan till höger, förbi de båda husens gavlar, hade vi tagit in i Karlstad centrum. Men där tar det stopp. Här tar den hopgyttrade bebyggelsen över och skymmer ögats väg. Vad döljer sig bakom dessa fasader, husgavlar och vindar? En fascinerande tanke. Och längst till höger i bild ligger stans högsta bostadshus. Idag hypotekshuset Älvgatan 1. Stanna till där när du går förbi och upplev hur tiden ibland kan stå stilla.